Hey. Jag tänkte bara se hur du har det. Här. Ja, det är lite frukt och choklad. Om du var hungrig eller sådär. Ja, tack. Jag kan ju stanna om du vill. Vill du det? Ja, men du har aldrig gjort något sånt här förut, va? Jag är skiträdd. Jag vet inte vad jag ska göra om det händer något. Nej. Men det vet jag. Jag ska bara sitta här och vara hos henne. Så länge hon behöver oss. Det är Camilla, Saga. Inte du ledig? Jag trodde du skulle gå ut med tjejerna. Ja, kanske det. Nu är jag här. Hon är väldigt lugn. Har doktorn gett henne något? Ja, jag tror det. Har du gjort sånt här många gånger? Jag har suttit hos någon som... De ska dö. Ja. Det ingår i jobbet. Ingen borde behöva dö ensam. Men... Det händer ju. Det är dyrt med vak och svårt att få folk och sådär. Konstigt jobb. Tycker du? Ja. Kommer varann så nära på något sätt och så ska man ändå vara proffsig och hålla någon sorts distans. Men Saga, hon är lätt att älska. Tung att vårda. Vem ska hålla dig i handen när du dör då? Ja, säg det. Alla mina barn. Eller ett snällt vårdbiträde. Såja, Saga. Vi är här. Du ska få lite vatten. Inget farligt, Jonathan. Saga är död nu. Ja. Jag måste ringa jouren så att en doktor kommer hit. Kan du vara så länge? Saga dog i natt. Lugnt och stilla. Var hon ensam? Jag och Camilla var hos henne. Ja. Vad händer nu? Begravning?
Ja, så småningom. Ja, Saga hade ju ingen familj, som ni vet. Så att nu får vi följa henne den sista vägen. Mm. Vet du om hon hade skrivit ner några önskemål? Nej. Vad säger ni om härliga jorden? Den tror jag att hon gillade. Men det är klart, den lämpar sig ju bäst som slutsalm, tycker jag. Mm. Hur många salmer ska det vara? Minst 2. Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Den är käck, tycker jag. Ja, men står den i salmboken? Nej, nej. Nej, men den är bra. Man blir på gott humör. Ja, ja. Personligen så skulle jag nog ta någonting av Satie. Satie? Ja, något... Erik. Något... Satie. Vemodigt pianostycke. Eller... Ja, en aria. Didos klagan, kanske. Men Saga var ju mera konventionell. Hon ville nog gärna ha de gamla klassiska psalmerna. Men hon brukar ju själv sjunga på någonting. Lär mig, du skog, att vissna glad. Jag var riktigt arg på henne för att jag tyckte att texten var ett hån. Men det är klart att nu så... Ja, det... Ja, vi får väl samla ihop till en krans. Ja, visst. Absolut. Och så måste vi ha handbuketter. Men ska vi dit? Ja. Ja, det är klart att vi ska dit. Hon kan väl inte begravas ensam som vilket fattig hon som helst. Hjälp! Jag tror att du kan slänga det mesta, så det är väl bara om dem. De vill följa med. Va? Ja, de vill följa med allihop. Till begravningen? Ja. Men det är omöjligt. Det går ju inte. Det är klart det går. Ska Per med? Ja, det är klart han ska med. Och Tommy och Asta. Ja, alla vill följa med, säger jag ju. Det kommer aldrig att gå, men det är klart det går. Men behöver hjälp. Okej. Jo, det här kommer aldrig att gå. Jo då, börja med rullatorerna. Ta ner dem. Kom upp då. Okej. Okay. Tack, kom upp. Ja, kör. Det är lugnt, det är lugnt. Jävla hårt. Fan. Herregud. Ja, det var fan. Nej. Vi ska vänta lite. Vi ser hur det går för de andra. Det går bra. Hej Margit, fin du är. Harriet med sina höga klackar. Så. Går det, Harriet? Försiktig nu, Harriet. Det här går fint. Det går jättebra. Så. Akta benen nu då. Herregud. Nu är det din tur. Ta det nog bara där. Jag törs inte. Jag kommer. Jo då, det kommer gå jättebra. Jag går bakom. Jonathan. Vi går bakom läge 2. Men jag vill inte åka in där. Vi ska stänga. Nej, vi ska inte gå där. Vi går runt. Vi ska stänga nu. Vi ska stänga nu. Så. Vi går in på trappsidan. Okej. Kom. Fint. Lycka till. Tack. Ja. Handbuketterna, är de med? Jag har dem här framme. Jag delar ut dem när vi kommer till kyrkan, tänkte jag. Ja. Jag tog svarta strumpor. Ja.
Ja, jag tycker att man ska ha det. Jag vet att folk nu för tiden är klädda precis hur som helst, men jag vill visa respekt. Det är fint. Ja. Jonathan? Ja? Finns det toalett i kyrkan? Det finns det säkert. Oj, så mycket bilar. Du, Jonathan. Har alla dubbla blöjor? Nej, Tommy har och Per har. Jaha. Asta? Nej. En människas dagar är så som gräset. Hon blomstrar så som ett blomster på marken. När vinden går däröver, då är det icke mer. Och dess plats vet icke mer därav. Men Herrens nåd varar från evighet till evighet. Amen. I Guds, den barmhärtiges namn, överlämnar vi alltså nu detta förgängliga stoft av Saga Johanna Blomqvist. Av jord har du kommit. Jord skall du åter varda. Jesus Kristus, vår frälsare, skall uppväcka dig på den yttersta dagen. Det här var det bästa som har hänt på år och dag. Det måste jag hålla med om. Så roligt som vi har haft det. Ja, det var en upplevelse. Varför var vi där? Det var Sagas begravning, Margit. Asså. Ett genrep, som vi säger i branschen. Ja, jag älskar den här repliken. Av jord är du kommen, jord skall du återvarda. Ja, det är mäktigt. Ja, jag blev lite deprimerad. Blev du? Mm. Kände du dig gammal? Det var för lite kransar. Mm. Oh, jag minns när min Lennart skulle begravas. Man kom knappt fram för alla kransar som låg längs gången. Men det är ju klart. Han var ju professor och allting. Ja, det var underbart. Helt underbart. Ja. Det var det. Det var härligt att vara ute. Vilken fin buss det var. Ja, visst var det. Den kan vi använda flera gånger. Vi får ju rum allihop. Vad synd att inte Saga var med. Hon som tycker så mycket om salmer. Saga var med. Var hon? Vad glad hon ska vara. Vad det här var gott. Hej. Hej. Har inte du slutat här? Jo. Det var 2 veckor sedan.
Och vad är alla möbler och grejer? Tippen, Stadsmissionen. Så där är allt som är kvar av Saga. Flyttar in en ny här på onsdag. Ska jag hjälpa dig med dem? Ja, tack. Du, får jag fråga dig en sak? Ja, visst. Det är om jobbet. Jaha. Jo, jag söker nog vårdskolan i höst och... Ja, du vill ha betyg härifrån och veta vad du ska plugga in. Nej, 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 nej. Nej, jag undrar om du tror att kvinnor kan tända på en manlig undersköterska. Vad sa du? Jag alltså tror att en kvinna skulle tända på en man som var undersköterska. Eller vårdbiträde. Ja, det tror jag. Vissa i alla fall. Det tror du. Säkert. Mm. Säkert. Åh, och min cykel, vad gör jag med den nu? Skit i den, jag kör ju det. Men imorgon bitti. Ja, imorgon bitti. Kom nu. Nej, 65 var bra tycker jag. 65. Ja, det var utmärkt. 75 var inte så dumt det heller. Då sköt jag en 8-taggare. Det var 1000. 85. Är det något att ha, tycker du? Det är ju mycket ogjort, förstås. Men det hinner man väl ändå inte med. Nej. Det är ju lite sent. Att börja om. Det är ingenting att grämas över. Vi lever ändå. Än en liten stund. Kommer ingen kaffe snart? Jag tyckte jag kände doften. Jag har funderat. Om man skulle ta Requiem, Verdis Requiem i alla fall. Då var vi hemma.